38. Ompriset på en vara x kronor per kilogram varierar mellan 10 kronor per kilogram och 15 kronor per kilogram kan utbudet u av x och efterfrågan e av x beskrivas med funktionerna. Ska vi skriva den? Så u av x är lika med 40, det vill säga 15, så tar jag med x och får till 2. Och den andra är e av x. Det kommer gå då den här. 100x. Så tar jag här med 840. Ja. Bestäm algebraiskt jämviktspriset, det vill säga det priset då utbudet är lika stort som efterfrågan. Men vi skriver först här. X är större. Nej. Större än 10. Men mindre än 15. Det är den som vi skulle titta mellan. Så skriver vi lika med, kanske. Vad säger det? Varierar mellan 10 kronor. Ja, det är inklusive 10 och 15. Okej, det är den som vi skulle leta efter. Vi ska titta. Okej. Så har vi u av x måste vara lika med e av x, säger de. Så har vi 40. Det blir så här med 15, så tar jag med x i parentes och får till 2 är lika med 100. X så tar jag med 840. Om vi kan kanske börja med att dividera båda led med 40. Kanske det är lättare att vi ska inte ta hand om höga siffror. 100. Så. 10 dividerat med 4 är 2,5. X subtraherar med 84 dividerat med 4, så 21. Och sen vi kan expandera den här vänsterled då. Så har vi 225. Subtraherar med 30x. Adderar med x upp till 2. Är lika med 2,5. X subtraherar med 21. Om vi adderar båda led med 21 och sen subtraherar med 2,5x. Alltså subtraherar med 2,5x. Och sen subtraherar med, nej, adderar med 21. Så har vi x upphöjt till 2, subtraherar med 32,5. X adderar med, vad blir det? 246 är lika med 0. Fick jag formeln. Ser så här. X är lika med negativ 32,5 dividerat med 2 plus minus ruten ur. Negativ 32,5 dividerat med 2 uppe till 2. Sutra här med 246. Så om vi räknar den här nu då, 32,5. Dividerar vi med. Är det 15? Ja, det är 15. 32,5. Dividerar med 2. Så har vi 16,25. Här är positiv. Adderar med, subtraherar med. Om jag räknar allting den här då. Så blir det så här. Kanske jag kan visa min räknare där. Så har jag. Ruten ur. Vi ska räkna hela den där nu. Så har vi negativ 32,5 dividerat med 2 upp till 2. Subtraherar med 246. Är lika med 4,25 är det. Så hela den här. Ska jag sudda bort? Nej, den vill inte. Så hela den här är 4,25. Så att vi har x är lika med 16
25,25 är därmed 4,25. X sub 1 och x sub 2 får vi 16,25 subtraherar med 4,25. Och det här har vi 20,5 kronor per kilogram. Det här nu. Och den här är 12,00 kronor per kilogram. Men vi har sagt innan att vi får inte överstiga den här. Vi skulle variera mellan den. Vi fick två värde, men den som vi ska tänka är den här. Så vår svar är x är lika med 12 kronor per kilogram. Och den här heter jämvikt. Priset på efterfrågan och utbudet och efterfrågan. Just det.